välkommen till en ny vlogg. Jag går imorgon in i vecka 34. Ja. Och det känns faktiskt jättekonstigt när jag säger vecka 34. För det låter rätt mycket. Folk börjar ju kommentera det nu, var jag än kommer. Inte så konstigt kanske. För jag är supertjock. Jag fick i söndags världens finaste baby shower. Och ja, jag måste sätta ner det för jag orkar verkligen inte hålla. Så här då, det var bara 15 minuter. Jag fick världens finaste baby shower söndags. Och jag jobbade mitt sista pass i restaurangen i fredags. Och vi hade sommarfest där. Så det var liksom kaos från början till slut. Och springa upp för trappor, ner för trappor. Och alltså springa ut med mat och bära tungt och in med disk och sånt. Så det var ganska kämpigt i fredags. Det var också rekordvarmt i Kronoberg, i Markaryd. I fredags. Så det var sjukt varmt och jag har aldrig varit med om att mina fötter och ben har svullnat så mycket. De var dubbel storlek, om inte mer. Och det var liksom mina knäskålar, så inte sånt där. Men i alla fall så kom jag hem 11 på kvällen. Och när jag kom hem från jobbet där vid klockan 11 så hade jag inte ens packat till den efter när vi skulle till Ullared. Och sova över då med Annette och mamma och Linda. Så det fick jag ju göra på kvällen, halvt och halvt morgonen. Vi skulle åka klockan 7 för att inte stå i kö. Och typ slippa folket som är där. Ja, så när vi kom till Ullared så var jag helt slut. Och då gick vi på Ullared en hel dag. Och mina fötter och ben blev bara svullnare och svullnare och svullnare. Och dagen efter så var det som att benen typ, det hann inte lägga sig. Och det är också typ hela ansiktet. Alltså det känns typ som när jag ler så tar det emot. Det går inte förklara hur det känns. Men allting är bara som att blåsa upp en ballong och så är det jag. Men sen när jag kom hem från baby showern så har jag precis sovit i en timme från Halmstad till Markaryd. Och vaknat typ vid infarten vid kyrkan. Och vi bestämde att vi skulle köra hem allting till mamma och pappa. Kalla dit Anton och Tobbe och så att de kunde lasta av där. Men när jag kommer dit och så är jag urvaken, så jag säger bara typ Michaelas bil är hemma. Jättekonstigt att jag reagerade på att bilen var där, men det var det jag reagerade på. Och mamma och de körde då och vände i den här väntplatsen ovanför dem. Och när vi kör tillbaka så ser jag att det här hänger en rosa liten pompom. Alltså på deras bakgård. Så bara, vänta, här är fler bilar. Och det där är nog Annikas bil. Och det där är Jennys. Alltså mina systrar då. Alltså när man är nyvaken med så är man ju som mest sentimental. Och gravidhormoner. Och jag var ganska så sliten så... Jag började ju grina. Och jag fick så mycket fint. Jag tänker att ni ska få se lite filmer från... ni ska få se lite filmer från baby showern som jag hann filma. Och kanske jag klipper in några bilder eller någonting. Jag vet knappt vad jag har. Men som sagt, mina ben är liksom... två stubbar. Bokstavligen. Och även så mitt ansikte och allt på hela kroppen. Men ja, varsågoda.
vi fått hem alla grejer. Och jag inser att vi har det minsta huset man kan hitta. För jag har inte plats med någonting någonstans. Det är helt sjukt. Här är världens finaste babygym. Här är liksom kläder. Så förstår ni att bara detta dessa kläder är bara från baby shower. Jag fick så mycket, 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 mycket fint. Och det här var ju sockarna. De sockarna satt i en bukett. Jag tänker att jag borde kunna klippa in dem igen. Och sen har vi då den här femvåningsblöjtårtan. Alltså, jag vet liksom inte ens hur den kan stå upp. Och sen den här. Ja, med hur mycket grejer som helst. Jag vet inte hur jag vågar bära den. Men alltså ser ni att det är en barnvagn. Och där är en gosig nalle. Vad där? Titta. Sen var det liksom en till barnvagn. Och denna var då fullproppad med massa saker också. Och nu har jag fått massa annat här i. Men ja. Det var fullt med kläder och ja, allt möjligt man kan komma på. Godis. Det kan vara, finnas en risk att jag öppnar den just precis alldeles strax. Få ansiktsmasker. Nej men alltså. Ja. Jag dör. Alltså fattar ni vilket jobb? Jag förstår knappt detta. Ja, och smarta Olivia inser inte sina egna begränsningar och har bjudit hem på en EM-fest idag. Som det fotbollsfan jag är. Mm. Jo då så att. Men jag var i alla fall på apoteket precis. Och köpte stödstrumpor. Hur gammal? Alltså nej men alltså. Det är så sorgligt. Men jag köpte i bomull. Jag hoppas att det är skönt. Jag brukar gilla bomull mer än nylon. Så får vi se. Fall om ens går på. Jag vet inte ens vilken storlek jag skulle ha eller någonting.
god morgon i alla fall. Det är nu torsdag. Det är dagen innan midsommarafton och Sverige vann igår. Och det firar vi med att äta snabbnudlar till frukost. Jag kan inte prata så här dags för dagen. Jag hade absolut noll frukost hemma. Så idag ska jag hjälpa mamma och förbereda inför imorgon. Vi ska fira midsommar i Båstad med mamma, pappa och deras vänner faktiskt. Och det är inte bara jag och Anton som ska med ut dit, utan vi ska ta med oss Matilda, Ville och Matteo. Men också Linda och Tobbe. Så det kommer bli supermysigt. Men jag lovar mamma hjälpa till lite idag och typ fixa och bädda alla sängar och sånt innan alla kommer imorgon. Så vi ska åka ut till Båstad. Yeah, he sets my body in motion. He just, he knows how to turn things up. And he knows what gets me going. Yeah, like a little text saying, hey, what's up? They look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us, thinking we are too much. Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us, Why do I need to be good all the time? I'm wrapped around his finger, but he is mine. Don't care what they say, too late anyway. Why do I need to be good all the time? Yeah, he gets when I'm in a bad mood. Then he knows how to make it alright. Yeah, I get that he got a history, but I don't wanna think about no other than us. They look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us, thinking we are too much. Look at me, I'm in a bad situation. Sådär, nu åker jag till Båstad. Och jag har långbyxor på mig fast det är sommar ute. Men det är för att jag har stödstrumpor. Men ja, det är ju ingen som vet. Om jag inte tar upp byxorna. Den här toppen köpte jag på Ullared. Tyckte den var lite söt, så här. Jag kan ju bara ha typ magtröja. Jag tänker att det är bättre att ha byxor som liksom går upp över magen. Så kan jag ha magtröja som slutar ovanför magen. Istället för tvärtom. Min mage har också liksom, alltså den är gigantisk. Den har verkligen typ ploppat ut. Alltså de här byxorna visar inte hur stor magen är. Men den är liksom i Kina och vänder. Nu ska vi åka och handla till midsommarafton. Ni kommer så inte kunna stå där alls länge. Det här var förmodligen den sämsta bilen att vlogga i någon. Ni kommer säkert bara höra massa brus. Men jag är på väg ut till Båstad. Vi ses där! Look at him, he's got a bad reputation. But what about it? Why do I need to be good all the time? I'm wrapped around his finger, but he is mine. Don't care what they say, too late anyway. Why do I need to be good all the time? No drama, yeah, yeah.